Herr Nordmann, wo spielen Sie für? Spielen Sie für Elise oder? Mein König. Helt blinkt das Glockchen som vi säger på tyska. Drack jag ur den där? Ja, de var goda de här. Digrynen. Ta en silverpils höll jag på att säga, men jag hade bara Norrlands guld. Och det här jävla sprickorna i mina tummar. Nu har jag blivit vänsterhänt och jag har så jävla mycket sår på höger hand. Jag var vänlig att hosta nu då, så det inte hörs på inspelningen att jag öppnar en bil. Det låter som, vad heter han, tavlor på en utställning, Ravel det här när vi spelar tillsammans. Nej, det låter mer som fitta på en ko. Får jag visa en annan sak? Du brukar fråga mig. Nej, jag kan ju ta hunden. Du som brukar ha katter, jag har ju en hund, jag vet. Han här. Ta bort fingrarna. Nej. Ja, min hund. Ben heter han, eller Ben. Hallå Ben, ska vi ringa till han? Calling Ben. Hello Ben. Yes. No. Yes. No. Yes. You like beer? Yes. No. You don't? No. No. Well, take a cider. Ser att han har doktorshatt, Ben. Vad doktorshatt? Ben? Hello, Ben. Ben? Han är nämligen kemiprofessor. Du måste ta bort tummen från... Ben? Ja, visst. Och fippla inte här.
Ja, visst. Han kan blanda till groggar utan vad helvete. Ja, kan han visst. Jo, men... Hur kommer jag tillbaks då? Varför ska du vara där med tummen du också? Ja, så kom vi till pianon. Fan då. Ben, hello. Ben? Yes, I want to talk with you, Ben. Would you, Ben? What is the meaning of life? Vad fan, Ben? Är du inte vaken? Är du full idag igen? Gifte du? Men bort med det, Ben. Ja, men det är du som håller på. Håll inte så. Ska du prata med en katt istället då? Va? Mm. Men ha en katt kan du ta. Hej Tom. Hej Tom. Hallå Tom. Hallå Tom. Prata med han då. Prata med han då. Ja. Ja. Prata mycket. Varför kan du lyssna på där uppe då? På det lilla klyftan. Ja, det är bara reklam där uppe. Reklam. Men alla program jag har, de är gratis då.